Det var något som inte stämde med den där alkoholisten som man brukar se på bussen. Han var aldrig berusad. Och han drack överhuvudtaget inte sprit. Han kallas för träskmannen. Det är det enda jag vet om honom. Var namnet på honom så att säga. Man har hört. Vi inom bussförarkår, vi kallar för Dantosgubben. Man har upplevt honom som ett irritationsmoment. Han kommer då så många, massor med gånger varje dag på bussen. Och så luktar han illa och sitter och dricker, äter frukost på bussen och fyller i postanvisningar och... Hela kontoret i fickan sitter där och lägger upp grejerna. Det är i och för sig inget fel, men på något sätt funkar inte riktigt det svenska mönstret. Jag vet inte om han langar det, för jag har aldrig sett honom haft någonting. Så jag vet inte om det stämmer, om det är sant eller om det bara är ett rykte han har fått här ute. När vi säljer malmen och importerar järnet. Och nu ska vi lägga ner alla järnbrukarna. Finns det importen alltså? Ja visst. Det är det som Japan, de säljer 10 grejer. De säljer 10 grejer till oss och så köper de 5. Du ser en sån sak som lök. Det odlar vi inte på Öland längre. Vi köper från Polen. Han heter Kurt Ingvar och kommer från Borås. Kallas för Kurre. I flera år bodde han i en gammal bil. Och det gick ju bra så länge han inte ägde så mycket. Men i och med att han började skaffa allt fler saker så blev bilen för trång och han fick se sig om efter en annan bostad. Dammtorp. Här har han nu bott i över 20 år. Men under de åren har han också samlat på sig ytterligare en hel del saker. Så mycket att han faktiskt blivit vräkt. Han har nämligen i smyg förvarat en del av sina ägodelar i en lada strax intill. Och nu har han 2 veckor på sig att flytta sakerna någon annanstans. Annars hotar hyresvärden med att köra iväg allt till en soptipp. Var ska du flytta iväg alla grejer nu då? Tallsjö-Duvnäs. Tallsjö-Duvnäs? Sa han Tallsjö-Duvnäs? Ja. Thank you.
Jag var nästan förbi hans ansikte. Klagomål beträffande fastighet Dunäsvägen 7. Efter ägarbyte till fastigheten Dunäsvägen 7 har dess tomtutrymme varit upplagsplats för skrotbilar, bildäck, pappkartonger, dörrar, fönster, container med glas och så vidare. Allt i en oordnad röra. Även byggnader på fastigheten är symboliken fyllda med bråte av allihanda slag, varav någon del sprider obehaglig lukt då dörr öppnas. Det förefaller inte som att fastigheten används till stadigvarande bostad, men viss trafik pågår av egenartade människor som uppenbarligen intresserar polisen. Det är kanske överflödigt att påpeka att vi finner det hela estetiskt störande. Vi ber härmed byggnadsnämnden ingripa på ett sådant sätt att fastigheten Dunäsvägen 7 åter blir använd på ett normalt och icke störande sätt. Grannar till Dunäsvägen 7. Från stadsarkitektkontoret, Hans Lidman heter jag. Och jag var och tittade just på granntomten och skräpet. Ja, jag mår så dåligt. Det kan jag inte ha. Har ni filmat? Ja, jag har... Filma gärna här då, hur ser det ut ifrån oss för det? Här har en grej överallt. Ser, kan du se här, man får nästan ställa på gräsmattan om du ska kunna filma. Nu är träden på här, förstår jag. Vi ser ju allt. Därifrån kanske bättre att se. Nu håller jag stökigt här, men det gör väl ingenting. Det är plan och fem för huset också. Ja, visst, förstår jag. Ja, men och här alltså. Och även här bakom, förstår du? Har vi grejer, om ni går på berget. Ja, jo, jag har varit där. Ni har varit där? Ja. Jag kommer inte med nu. Nej, för det här ser ju verkligen trist ut. Och hela fasaden håller på att ramla ihop där föran. Men sen visste vi inte vem det var, för det kom inga gardiner upp. Mm. Då sa de att ja, det har flyttat hit någon. Vem är det då? Ja, det märker ni alltid. Mm. Så märkte vi att det var något konstigt. Skräp. De säger att det är skräpet. Det är livande värdesaker. Vad klagar de på? Ja, det vet jag inte vad de klagar på. Men klaga gör de stupet. Men de var här för några dagar sedan, va? Ja. Vad sa de då? Sa att det ryker i skorsten. Vad sa du? Att det ryker svart rök i skorsten. Ja. Vad gör du åt det då? Det kan jag inte göra något åt. Nej. De har ju pratat med kommunen och kommunen har ju skrivit ett brev till dig. Ja. Vad står i det? Jag har inte hämtat det än.
Du har inte hämtat det? Nej. Ja, ta hit den. Borde du ha någon jävla radio? Gå in. Har du några tomma du vill ha med? Ja, gå in där inne. Vargande. Vad tar du idag? 25 kronor. 30 kronor. Massor igen. Jaha, spelar ni in någon? Tore Svanlund spelade med Mette Sundervall. Hittar du någon? Jag hittar. Det är bra. Här ska jag. Ser man filmar nu också? Nej, jag är inte. Jag tror inte att jag filmar. Det kan jag hoppas vi väl att du får mig. Ja, du är med. Du är med på en törr. Ja, visst. Jag vet inte mer än vad andra säger att han... Han langar brännvin till gubbarna här ute. Leveransen är sen. Jag visste inte om du skulle komma så. Ja, visst. Jag beställde 10 idag. 10? 4. Ja, 4. Hur ofta kommer han? Ja, det är när jag beställde. Ringer till den. Ja. Ja. Hur länge har du känt till honom? Ja... Det är väl 3 år. Ja. Förut kunde jag ju gå ner själv här. Ibland åka in till stan. Jag har ju färdtjänst också. Men lapparna räcker inte. Nej. Han nykter. Fin klädd och hövlig och... Ja, nu har han inte renat körde, så det är svårt. Ja, förstod jag det för. Annars hade jag misstänkt det för att han skulle komma i måndag så. Ja. Till mig, men... Jag visste ju om att han hade ont i benen. Hur lärde du känna honom? Ja, jag var på bussen. Det är 401 till stan. Ja. Vi kom till prata, men vi kom till sitta igen. Det visar det där. Lärde jag känna från första stund. Det sägs ju då att han ska vara stenrik och äga fastighet inne i stan. Och åtminstone ett stort hyreshus där han ska äga inne i stan, sägs det, finns ryktena. Krav från länsstyrelsen. 232 679. Nej, 541 000 säger du. Var har du det? Det är totala slutskatten. Det är bara delbetalning.
Du hade en annan i den här frågan som... Ja, ja, ja. Det är 541 000, det ligger där uppe också. Ja. Ja, det vet du frågan vart den har hamnat. Den har landat i solen. Vilken är det här? Där va? Nej, det är bekravbrev till, till Lundqvist. En tjej som bor här, men hon är aldrig här. Jag såg den för fan. Vänta, här där ligger den. Vänta. Här. Nej, jag tror inte det. Han är en räkning. Här är det. Varför en pips? Men det var den som låg här för fan. Jag har ju fått en klag med det här. Det här är 86. Det där var 87, det är 87 som vi ser. Ja, visst. Lokala skattemyndigheten. Att jag ska deklarera. Nej, här är det. 541,041 kronor. Till länsrätten. Henry överklagar av taxeringsnämndens beslut. Kurt Hellström. Kommer vi lite grann utifrån här och bara hört talas om dina affärer och din ekonomi. Och det trassel du har hamnat i. Hur började allt det här? Ja, det är ju det att då deklarerar man inte så dubblar de skatten undan för undan, vet du. De dubblar från år till år, till slut blir det ju bra summor. Men är det inte rimligt att deklarera? Ja, men jag vill inte åka fast för falsk deklaration. Nu har du en kvarskatt på flera hundratusen kronor. Hur tänker du lösa det här egentligen? Ja, jag får ut och tigga. Jag får be storgubbarna lite kontanter och LOs topparna. Lite bidrag. Men har du några inkomster idag så att du tjänar några pengar? Ja, min lilla pension. Vad tänker du göra? Det har kommit upp i länsskatterätten nu. Ja, det är endast där för mig att göra så att jag är nollställd. Så inte kronofogden har någonting att ta, så blir det avskrivet. Det är det enklaste. Vad gör du då? För att skriva av allting? Ja, jag delar ut mina pengar till Röda Korset. Jag skickar ju 1 miljon häromdagen. 1 miljon? Ja! Kan du berätta hur mycket pengar har du igen? Ja, nu är jag black. Nu är jag precis black. Jag har inte, men det är gamla femmor, jag heter inga. De är ju värdelösa, de här pengarna. Det enda jag äger idag. Gamla femåringar? Ja, 2 heter det. Men du vet, när man inte har tid, då finns det ingen chans. Och deklarera. När ska jag göra det? När ska jag få tid till att deklarera? Bakåt, bakåt, böj och sträck. Gå framåt och res upp. Ena foten bakåt där. Jag har inte tid att sova en gång. Vad gör du? Jag gör affärer. Hur mycket man tjäna pengar på? Ja, det gör väl jag också. Presenterar man pusslar med när man sätter igång sånt här. Jag hoppas att inte den här jäveln är på mig, för då vrider jag trumpeterna runt huvudet på. Han har ju snackat med er föreståndaren.
Ja, det är rent vansinne att inte kunna använda ett returglas för all förpackning. Det blir ju mer arbetstillfällen. Men du tar hand om engångsglas? Ja, visst. Går vi ju tillbaka till glasbruket. Hur mycket får du för glaset? Ja, det var 500 kilo. Hur mycket ni får? Vad är den andra hissen nu? Det finns bara en hit. Den är där borta. Nej, jag åkte ner med en. Den gick ju rätt ner i butiken. Ja, den är där borta. Där kommer ni in, förstår jag. Många engångsglas säljer jag ju, men det är mycket svårt att hitta köpare. För de vill inte göra sig besvärt och diska dem. Vad säljer du det då? Till sådana som har samma flaska. Musterier? Musterier, ja. Vad är det mer du samlar? Ja, det är inte mycket det. Du filmar Håkan också nu då. Jo, Håkan är med. Chaffisen. Han vill inte vara med. Nej. I sin ungdom reste Kurre och Håkan runt på marknader i Sydsverige och sålde glasstrutar. Kurre tillverkade både glassen och våffelstrutarna själv. En tid drev han till och med en bagerifabrik i Västsverige som tillverkade grahamskorpor och knäckebröd. Och för att visa oss att han fortfarande kan baka så ska han göra en jordgubbstårta med valnötter. Och ute vid Årsta partihallar är valnötterna billiga just idag. Choklad. Nej, det gör bara den här smarten hos. Varför det? Det är gratis. Thank you.
Är det ditt eget recept? Nej. Så siktat nu ordet. Ja, nu är det bra det här också. Solen skin idag så att du är ute i 60. Nej, 60. Från 60 måste du... Ja, vi tar en minut här. Det blir 7 timmar det. Och solen mitt magra bröst. Vad var det för marknad du var på? Kivik. Abbathede. Skållared. Jag tog allt med Värmland, Hårdgäng och allt vad det där kommer man inte ihåg. Och det gick bra? Ja, det gick bra. Det var rätt skoj då? Ja, jag blir lim och det här. Ska du tapetsera kort invändigt här så får du lim. Måste sluta med det? Men gick ju doktor fast. Mm. Ja visst. Olovlig körning. Men när du kom ut sen då, var det då du gjorde våfflorna? Nej. Det var innan. Innan jag blev dömd, vet du. Sen jag var pojk, vet du. Ja. 40 år sedan alltså. Ja, det är 40 år. 40, det måste ju vara 55 år nästan. Om du sa pojk, du är 66. Ja. Är man pojk, är man 10-12 år ja. Eller något. Eller 20 kanske. Ja, man är ju då, men för fan. När jag var 20, där är det 2 unger för helgen. Va? Ja. Då är man ingen pojk. Vi ska fortsätta med det bara, sticka. Ja, jag har haft 30-40 nu. Ja, visst. Jag slår upp i en takt. Jag får ta honom och se det ut, men han stickar en stor till kändköring här på Dunäsvägen. Hågade runt i mig. Jag rymde en gång från ett straffet och då började jag på lastfabriken. Men så fick de tag i mig. Polisen frågade var posten eftersatt någonstans. Och då var han med. Han hade aldrig spårat mig. Hur länge var du ute då? När du började på glassfabriken? Ja, jag var ute 2 månader. Ja. Jag var lys, vet du. Så jag hade ju 2 månader till igen. Här får du en glass där ute med vart som helst. Nej, jag var inte där. Jo, men det var en jävla snitt du gjorde. Jag ser så här, så ska man... Ja, men då måste jag ha glass också. Ja. Innan du bakade våfflor, jobbade du med din pappa då? Eller? Ja, lite grann. Han var konditor, eller? Han dog. Vad sa du? Han dog när jag var 16 år. Morsan då? Ja, hon levde lite längre. Fiskarna? Ja, de levde då också, vet du. Ja, men nu mer. De levde lite längre. Mm. Inga efterlevande? Nej. Inte så jag vet om. Du kan ta några barn över där. Nej, det är spännande. Det var inte stor nog. Var det inte stor nog? Nej, du vet, han ska vara större. Jomket. Nej, så, det tror jag inte så mycket på. Jag har inte rätta måttet på det med sina skedet. Ja, det där är ju en annan sak. När vi snackar om det helt annat så... Vilken har varit din bästa tid, tycker du? Min kompis i Amerika, de har inte hört om honom på 3 månader. Då tror jag han har blivit mördad. Hans mamma går och gråter. Nu? Ja. Som du höll på att baka? Jag har bara varit lärare. Lärare? Jag har bara lärare. Lärt du ut det här? Ja visst. Jag hade ju egen konditoriskola, vet du. Men jag fick så lite elever.
Jag fick betala för att hon skulle få lära sig arbeta. Men det ni hade tänkt. Ja, just det. Gratis arbetskraft. Vet du. Ja. Hon sa det, du vill inte arbeta och du vill lära sig någonting. Då ska ni sälja tårtrögin. Ja, vi har planerat det och ha en butik i skolan. Vet du. Men det gick ut. Du Kurre, du sa förut att det var alkoholen som gjorde att din far dog så ung. Men alla som super, vet du, ja. Det är för korta livet. Så du vet, här har de slutat supa med superna. Gör det. Du, har du aldrig supit? Nej, jag har aldrig supit. Har du inte rökt heller? Jo, jag har rökt 52-53 halsblås. Med en sån där stor tunna med ett vattenledningsrö. Och sen stod med en sån här jäkla blåsberg. Det skulle brinna bra. Och jag, ett halsblås till lurade mig. Jag blev medvetslös efter 54 halsblås. Vem var det som gjorde det? Den där stora pojken som var med riktigt. Sverige importerar ju nästan 2/3 av sin massabehov från Kanada och Amerika. Och där är det ju, de är ju bara på grenen och säljer till den dumme svensken. Istället så kunde svensken ta vara på grenen själva och göra papperskonsa utav. Men det eldar de upp, lägger dieselolja på och eldar upp istället. Vad är det som tar så mycket tid? Sängen. Sängen? Ja. Kvinnor? Inte mycket kvinnor nu för tiden. Inte? Nej. Ja, det är Maria här, finskan. Hon kallar för kärleksblomman. Hur länge bodde hon här? I augusti, oktober, precis i måndags. Jag kom socialen och hämtade från den fyllan. Jag är 7-16-98-12. Lennart, hej på dig. En limpa. 1 kilo smör, 5 kilo is, och så när du ska inte äta lik. Du får 2 påsar morötter. Ja, ja. Vi säger det så. Mm. Hej. Mm. Hur ofta hjälper hon? Det är 2-3 gånger i veckan. Han till bröd och smör. Jag tar ju 5 kronor i limpa för mitt bröd. Bakar du själv då? Nej, jag köper säckvis. De är intresserade av gröna linjen, vet du. Då vill de ha sån här mat. Det är en dam som ringer gång på gång, vet du. Och vill jag krypa i säng med henne, man kan inte få fräs på henne jämt. Då är det lite svårt. Men är du vegetarian? Ja, det är jag.
Förut har jag lagat mat åt folk också, men jag har inga kvar. De är döda allihop som jag lagar mat åt. Hur gör du när du har gäster här som äter då? Gäster? Ja, om du kommer... Ja, då skär vi åt sån här mjölkpack. Ja. Får de äta ibland, då släpper jag diska. Vad gäster du då? Lite eldar vi upp den. Det är medelsvår kabel det här, men det klarar nog Lennart utav. Finns det svåra också? Ja då. Men de kastar han bort. Vad heter de svåra? Jag säger, plasten är gammal och hård och så här vet du. Den var aluminium och det kan vara bly. Det kastar han. Så det är inga nötta att ta dit till honom. Vad är det här för någonting? Det här? Ja. Det är vad var det nu han sa? Inte telefon, utan det var en svagströmsledning. Med plast och koppar i. Ja, så det har suttit och skalat? Det har suttit och skalat, mm. Ja. Du brukar göra det? Jag brukar göra det som ja, extra hobby. Ja. Att ja, att hålla på med. Ja, okay. Hej. Ja, det var med det då att han, kompisen Iversen då, hade honom med sig då. Med det att jag då, ja, bland annat då, ja, mat då som han då kunde köpa för billigt och dryck också. Och sen var det då med det att jag... Han frågade om jag kunde, ja, hjälpa honom med kabel och... Ja... Maten skriver jag ju upp och sen, ja, betalar då jag är varje 13:e då när på min pension. När man kommer så här långt, då brukar jag gå rätt bra. Men däremot när det gäller stark dryck då vill han gärna ha kontanter. Och så att han är ju, kommer han ju alltid schysst menar jag, inte på fylla menar jag, utan schysst. Och då går det ju annorlunda trevligt att prata med en person när jag är emot när de kommer och ja. Det är mer eller mindre halvfulla och ja. Men du får betala vad det kostar. Han tar inga extra. Nej, det gör han inte. Utan ja, vad det kostar. Så han är ju bra med det. Jag tar ju ingen betalt för kabeln som jag rensar till och med. Det, utan, ja, det gör jag ju. Folk är ju sysslolösa. Där man sysslolösa, då vill de gärna dricka. Men har de sysselsättning, då begäret på alkohol, det försvinner ju om de har sysselsättning. Klagomål beträffande rubricerade fastighet har inkommit till stadsarkitektkontoret.
Innan ärendet behandlas vidare vill stadsarkitektkontoret ge er möjlighet att utveckla synpunkter angående verksamheten som pågår på fastigheten. Ni ombedes därför ta kontakt med byggnadslovsavdelningen. Du är kort Ingvar Hellström. Ja. Och din telefonnummer som jag... Det är 716. 716. 9812. Jag vill gärna att vi går och pratar lite. Se vad de är upprörda. Ja, jag får göra med mig en gång då. Så. Nej, idag är jag, vi har visst sammanträffande just nu. Så det går möjligt. Men en annan dag jag kan ringa. Ja visst, det går bra. Mellan dagarna kanske. Ja då. Eller den andra eller tredje februari, någonting, januari. Ja, det ska gå bra. Och vi kan bara titta så vi kan, innan vi bara stämma varandra eller så vidare. Vi kan försöka lösa den på ett... Men det räcker ju till, förstår ni? Att du blir lite... Att de skriver att det är skrotbilar. Ja, ja. Det räcker till, det är förtal. Ja, ja, ja. Och jag begär 10 000 i skadestånd, eller jag begär med 100 000 i skadestånd från allihop. Och jag tror att det ska, vi ska ta det lite lugnt innan vi går. Det är ju money för min del, vi kan ha money där. Ja, ja. Ja. Nej, vi ska försöka lösa den på ett vänligt väg, så att alla kan vara vänner med alla. För att ni har verksamheten där och de som bor där runt omkring måste också trivas med varandra. Ja, visst. Okej. Okay. Annars kunde jag ordna ett par gorillor som tystar ner dem. Nej, så långt riskar jag inte. All right. Ja, ja. Tack att ni kom och tack för filmen till oss. Men jag vet inte vad ni ska göra med filmen. Ja. En lösning har en plank då. Ja. En annan lösning är att försöka ha lite bättre parkering och så vidare. Lite mer ordning så du kan komma in lite mer, lite bättre på något vis. Ja. Men det ska jag försöka titta på. Ja, just det. Ja, ja. Om det kan göra, om det är någonting vi kan göra. Jag hade räknat att gräva ut alla, men det, han avrådde mig in. Han sa att jag kommer säga, förstöra det huset där när vi spränger. Är det ditt hus också? Ja, just det. Ja. Vi spränger det. Vi spränger ju under källaren här. Ja, ja. Det är inte, vi har aldrig tagit något på gården, vi har garat alla in. Ja, ja. Aha. Är det fullpackat med saker? Nej, det är ingenting. Ja, men då du kan du... Ja, det är jag ganska slaktat nu, för när snön kom ju. Jaha, ja. Fint. Kan vi se vad du hört på? För det, vissa människor har klagat över att det finns lukter. Ja, men vad det, hör du på det med? Finns, de säger att vi gör hembränt. Jaha, ja. Och då är det mask vi har. De har försökt att säga så. Jag hembränner i här, det är mask det luktar. Jaha. Det finns ingen... Kan jag fråga dem här om det luktar någonting? Ja, men det var de har sagt då. Ja, visst. Så jag undrar om du har någonting annat som... Nej, det finns ingenting. Du sa att du höll på att platta aluminiumburkar. Ja, visst. Här inne också? Ja, det gjorde jag på altan förut, men då klagade han på det. Jaha. Att jag hade radion för högt och... Ja. Och att, kan vi titta där uppe lite, hur det ser ut? Och jag vill gärna försöka hjälpa dig på något vis, du vet, genom att få en viss ordning här. Ja. Gå den här vägen nu. Jag klarar mig. Jaha, vad du gör, du samlar dem. Ja, det är sådana som blir när... Ja, du samlar dem och sen du väntar på en lass och sen... Ja. Här är med bildäcken han pratar om. Ja, här är bildäcken. Ja. Det ses ju inte från honom, men det är bara... Ja. Han säger att han skulle alldeles tillåtet att gjort allt honom. Ja. Ja, det är ganska förfallen också här. Ja, det är inte lönt att göra någonting åt den här väggen. Som Det säger att lägga på sin här plåk eller... Jaha, där har du dem. Kan du räkna ut vad det här är för någonting? Det är flaskor och de här grejerna här på flaskorna. Just det, och vet du. Aluminium. Det är inte lönt att sälja för den har fått.
En viss summa, ja. Kan ni, bara nyfikenhet, hur mycket får du på en sån? Ja, ett tag fick man 7 kronor kilo, men har jag sjunkit till 2 kronor. Jaha, ja. Men det är inte meningen att det ska läggas på soptippen. Nej. Utan, nej. Ja. Bor du här eller nej? Jag bor inte här. Är det någon som bor här? Nej, det bor inte. Det är synd att allting som ligger utanför, det borde ligga innanför. Ja, visst. Men du vet att det är ju ingen sanitär olägenhet. Det luktar ju ingenting. Nej. Bra, jag har sett så mycket där, men har du någon verksamhet inom huset? Nej. Ingenting? Nej, det är ingenting som pågår där? Nej, det är endast om det är exempel. Jag hittar inte så mycket burkar nu, eller får in. Ja. Utan då plattar jag dem inomhus, för det är för kallt att stå ut och platta dem. Ja. Alltså, jag trodde du plattade dem inomhus. Ja, men jag, det är, vet, innan var jag, först var jag ensam och plockade burkar. Ja. Men nu plockar varannan människa. Har du fler anställda också om jag får fler? Nej, jag köper burkar från folk för 25 styck. Ja, jag är glad att du har en stor rörelse på gång. Det är bara att vi kommer överens med grannarna på nu. Hur ska vi göra nu? Ska jag anmäla dem för förtal eller? Jag tror vi ska försöka att lösa den på ett fredligt väg, vet du. Jag tror att det är möjligt. Bara, jag måste säga att om jag bodde här i en villa, jag skulle inte tycka om att se alla de här grejerna just framför näsan. Nej, det är det. Det där förstår du också, ja. Men vad, vi måste försöka hitta en lösning. De här bildäckarna är min kompis, han ska sälja dem. Ja. Men det blir aldrig någonting om för honom. Det är han tar tid, ja. Han har inte sålt ett däck. Ja, vi måste försöka att lösa den på något vis. Jag vet inte om man kan bygga upp en tak runt om det här. Ja, det är jag. En slags pergola historia. Så att det är inte störande för grannen. Ja, visst. Det hade jag ju tänkt att lägga in byggnadsnummerlov för. Ja. Men bra, nu jag ser det här lite bättre idén här uppifrån vad finns. Och jag vill gärna försöka lösa det. Ja, visst. Men det är bara att hitta lösningen. Men jag måste säga, det är synd om du har en garage där. Ja, du kan jag räknat att få göra garage överallt här. Men han sa att det kommer att kosta miljoner. Ja, det gör det. Det så han har. Ja. Han sa att jag ska ha 200 000 i förskott innan jag satte igång, sa han. Ja, det är att bygga underifrån där, det ska kosta mycket. Ja, visst. Ja. Då sa jag, då köper jag en diamantborrningsmaskin så börjar jag ut. Ja. Okej. Okay. Hellström här, han är väl lite granna offer för den här synen på villaboendet som har utvecklat sig kanske markant på sista tiden och kanske framförallt i den typ av bostadsområden som det här är frågan om. Att tidigare var det ju naturligt att bostad och arbetsplats som då många gånger var lite stökiga, att de låg intill varandra. Idag vill ju människorna liksom renodla boendet och en del av den rädslan som finns i det här sammanhanget handlar ju om att man tror att värdet på den egna fastigheten ska minska. Du Kurre, vad hände med den där bagerifabriken du hade förut? Ja, det är ju de påstår var svartbygge, vet du. Så då kommunen kom dit med grävmaskin och rev ner. Det kostar mig de lekte 220 000 när tog de ut, vet du, kostnaden för rivningskostnaden och böter och så vite. Jag hade vitesförläggande också, vet du. Jaha. Men nu står... Ja, men står maskinerna, jag var tvungen att flytta maskinerna, vet du. Om tiden de rev så körde jag dit maskinerna igen och ställde dem på samma plats som han stått förut. Aha. Bara det kostade 30 000, vet du. Bara att flytta maskinerna och flytta tillbaka dem igen. Men står de där nu då? Ja, de får vingar. De har fått vingar. Men jag tänkte på om de står ute blir mitt förstörda. Ja, jag förstår att de blir förstörda, vet du. Men det är inget att göra med. Det har varit ingående strömmen i Dantorp.
Såg ni de amerikanska jordbrukssoporna på promen? Såg ni dem? Vad var det? Ja, det var, de åkte till 5 delstater i Amerika och trodde att det blev om. Men de blev inte om här. Nu är det i hamnen i New York igen. Det är bara att ni slopar all plastförpackning och dylikt så blir det ju. Och försöka få så mycket återgångsgrejer som möjligt. Mjölkförpackningen kostar minst 50-75 öre. Och det kostar 4 öre att diska en flaska. Porslin. Det är den enda som vetenskapen känner till som kan smälta porslin. Det är hön, vi säger fjäderfän. Du vet, det slängat, då återgår, då blir det gödselåtet igen, vet du. Men det slängat ute i naturen så ligger det hur länge som helst. Det kan inte förstöras, porslinet kan inte förstöras. Men är det så att hönan, fjäderfäna äter upp det, så kommer åt, så går jag tillbaka till jorden igen. Har du planterat för fader? Nej, jag bara planterar sånt som jag kan äta. Det andra sköter kommunen om i sina parker och anläggningar. Det behöver inte den privatpersonen bry sig om. I hans provtagande av en byggnad eller en del av en byggnad för väsentligt annat ändamål än det som byggnad tidigare har använts för eller som finns avgjort på en godkänd ritning, han måste fråga byggnadslov för det. Det är en sak. Samtidigt, om man har inrättande av upplag på en tomt, han måste ha byggnadslov för det också. Om det är en järnskruv som heter en, då får man ett sämre betalt för hela partiet. Så en skruv i ett helt parti, det gör att... Ja, visst, det kallar man det lättmässig. Lättmässig? Ja. Så den lilla som är av den? Ska ut, ja. Har de tur, vet du, så... Har de tur så känner de det, vet du. Och sen när de säger till sin tur, vet du, så får de får anmärkning på till sin tur, vet du. Och de säljer sen igen, vet du. När tror du att du kommer iväg till Amerika då? Ja, det hänger på er och ni hjälper till. Och skrotar. I don't know. Men vet du, vanstyrda Sverige. Här säljer vi malmen. Underpris, så importerar vi järnet sen, vet du. Men det är billigare att köpa till från Brasilien, malmen. Du ger det liksom inte? Nej. Visa vad det är för lite kring. Som du är efter. Jag ska ut den grejen, vet du. Lilla järn. Mm. Så jag får kliva så här som jag börjat med nu. Här. Vad räknar man som upplag egentligen? Ja, det finns beskrivet på flera sätt. Och det finns en definition i 1959 års proposition som säger att omfattande varuförråd eller materialförråd betraktas som upplag även om det endast var tillfälligt. I Tentorp med det finaste vattnet som finns i Stockholm, och det rinner ju direkt från intet och så tappat i flaskor här i 75 centrums flaskor eller ledlyterflaskor och så här. Var tänkte du sälja vattnet då? I hälsokostaffärer, jag har redan kontaktat dem. De var intresserade. Hur mycket skulle du få för det här då? Ja, kronor liter.
halvt tappad vid källan. Och en stor cistern. Och så ställde han sig vid vägen och säljade till flaskor. Du vet, det är ju en miljonaffär. Du får snacka med Pettersen. Ja, men du vet, då kostar det. Det var det bra tänkt att man ska åka dit på nätet. Nej, då får man bygga någonting, vet du. Vi säger, källaren är vår. Jord, arbete blir kapital. Håll reda på det. Tycker du om att blommor inomhus? Nej, jag sätter ut dem här sen. Det är en ek som växt inomhus. Vad ska jag med eken? Plantera den ute. Det var en tillfällighet att det kom upp en ek där. Så du brukar bara odla sånt som går att äta? Ja, men eken, den är ju väldigt full. De eldar med. Det står någonstans här också att det måste ordnas egentligen. Det står här. Enligt byggnadsstadgan 53 paragraf ska tomt, vare den sig taget i anspråk för sina ändamål eller icke, hållas i vårdat skick. Det finns en paragraf för det. Jag ska köpa Aftonbladet och någonting. Nej, han vill inte gå ut utan han. Ringde mig och sa att jag skulle köpa Aftonbladet idag. Men där kommer som morgontidning. Då kom klockan 8, sa han. Ja, då var jag. Han är folkrädd. Vad sa du? Han är lite folkrädd. Var bor han någonstans? Han bor ju exakt. Han gör ju inte säga precis vad det är. För jag vet ju vad det är. Ja. Information om våra seniorpulsrepris. Människor är det som du hjälper? Ja, jag har bara en kvar. En kvar? Ja. Vad heter de andra? Ja, de är död. Vad dör de av? Ja, undernäring. Men du ger dem mat? Ja, jag har gett dem mat, men de åt dem inte. Berätta om den sista.
Han sista han ringde och beställde 6 lättöl och 2 liter mjölk och en limpa röda kommers. När han skulle komma dit med honom så öppnade han inte. Han var död, troligtvis. Jag frågade grannen om de hade hört någon. Ja, jag har hört han spola, sa de bara. Sen fick jag reda på att de var att hämta honom som lik. De andra då? Det är flera som har fallit ifrån. Ja, jag vet. Och de har också dött av undernäring? Ja, det är, kan man väl säga. De mäter ju ingenting, de bara dricker. Om man får sina perioder. Vad tycker du om det att folk ligger och dör av undernäring i Sverige? Ja, det är självförvållat. När man inte vill äta så kan man ju inte tvinga dem att äta. Vad kommer det sig att du har gett dem den här hjälpen i alla fall, att du åker upp med mat till? Ja, det är de ringer ju och ber att de ska gå och köpa mat åt dem. Ja, men hur börjar det med att de ringer till just dig? De ringer aldrig mig. Nej, kan ju inte jag för att de inte ringer dig. Nej, men hur lär du känna dem så att säga? Ja, det vet jag inte hur jag lär mig känna dem, men det är ju en idag han fick fläsk och smör. Innan när du fotograferade. Ja. Han hade ingen mat. Om man har lovat att betala den 13, det får jag väl aldrig. Vad säger du när de vill att du ska köpa sprit då? Ja, det är väl inget annat än att göra åt dem. Hur menar du? Det är inget annat att göra än att... Nej, de har skaffat ju en massa. De har ju färdtjänst eller tar taxi och åker köper själva. De flesta gör ju det, vet du. Men jag tänker ju bara på domlasarna. Det är från 3 familjer. Vad sa du? Det är från 3 familjer. När de inte vill arbeta så går de till socialen och får pengar. Och socialtjänstemännen säger, har vi inte de här klienterna då är vi ju arbetslösa. Så vi måste ju ha de här tiggarna, annars har vi inga jobb. Det är som fåglarna, om de börjar mata fåglarna, då slutar ju fåglarna att leta mat. Socialtjänstemännen som skulle ju se till så att istället för att dela ut pengar så skulle de ju ge dem mat och kläder. För det är många månader. Han bodde rätt borta i Dantor. Ja, kom nu då. Ja. Kullskubbe. Ha det så bra då. Gå rädda på det. En. Två. Och vet du vad han sa till allt?
Va? Fick du inte mitt berg, sa han. Men det fick jag göra. Han sa att han inte fick det. Och du, jag ska tusen den här tusenlappen faktiskt min också. Den är inte min, va? Ja, men han berättade den här gummen. Fick att plocka pengar, han fick ju det. Berättade han. Den där gubben, alltså. Ja. Vi säger det. Du är ett par tistar då, så får vi träffa. Med honom, vet du. Eller ska vi låta det bero? Det är bäst att jag vill. Nej, min tusen vill jag ha. Ja, men han säger att jag ska betala 6 000. Nej, det är väl jag ska snacka om honom. Det är min tusen lapp, ja, det är min när jag själv är tjänat. Han gjorde det. Det låg ju ut det. Ja. Det som byggnadsnämnden har gjort nu, det är ju att de har fattat beslut om att han ska städa på sin tomt. Sedan tog det lite tid att delge honom det här beslutet, men han skulle ha städat till 1 mars i år. Men det har inte hänt någonting, istället så har han överklagat beslutet. Så nu ligger det i länsstyrelsen. Men det finns ju möjlighet att överklaga länsstyrelsens beslut också. Och nästa vända, då är det kammarrätten. Och till slut kan det ju vara regeringsrätten också. Där får de väl knappast prövningstillstånd. Men det tar ju tid också att bestämma att man inte får något prövningstillstånd. Så att det kan dra ut många år, det här ärendet, innan vi kommer så långt så att det här beslutet som byggnadsnämnden har fattat har vunnit laga kraft. Det vill säga när vi kan sen börja agera. Och då går det ju till så att vi överlämnar det då till åklagaren för utdömande av ett vite som man lägger på då sen. Och det brukar handla om 10 000 kronor. Så att han så småningom städar. Men som sagt, det kan ta många år innan vi kommer så långt. Vad ska du ha där inne? Bildäck. Vad ska du göra om det är så att kronofogden säljer huset på exekutiv auktion? Ja, det gör. Då får jag ropa in det. Men du har ju inga pengar kvar där. Nej, inte jag, men jag är ju täta kompisar. Så man köper huset tillbaka till dig? Ja, visst det. Du räknar med att sitta kvar i orubbat bo då? Ja, det vet jag. Det får jag försöka göra ut. På senhösten 1988 ska huset säljas på exekutiv auktion. Men någon tät kompis dyker aldrig upp. Så Kurre betalar kronofogden halva beloppet, 400 000. Och får därmed auktionen uppskjuten. Ungefär samtidigt får han också en ny granne, sedan en tidigare granne sålt sitt hus. Störst av honom, passet? Nej, jag störst av honom när han eldar, när det luktar illa. Då störst jag av honom. Har du pratat med honom? Nej, jag ser honom när han är ute på tomten och sådär, men vi har ingenting med varandra att göra. Alltså. Undertecknad överklagar taxeringsnämndens skönstaxering. Men det måste ju ha varit i klammeri med skattemyndigheterna många gånger förut också. Ja då. Hur har det gått då? Ja, jag har vunnit. Hur då menar du? Ja, jag har vunnit. Så då har det gått bra. Kan du förstå om det är så att myndigheter och kronofogdar rent ut sagt är förbannade på dig för att du skiter i att deklarera? Det är så mycket svårt att säga om de är förbannade. Det är ju deras jobb. Är det skattemål det gäller? Ja, just det. Då får jag be att du är vänlig och går till nästa lucka här. Jag får nästa lucka. Jag vill inte trycka på knappen nu. Nej då. Jag ska lämna det här först. Så jag ska lämna det här. Det blir inte ändå. Lägg händerna. Nej, skriva med en hand. Då lär du dig så kanske du blir artist. Ja. Jag vet inte ens hur jag gjorde det. Och när han skrev och pratade med två personer så skrev olika saker med en med vänster, en med en. Ja, skickligt.
Det är vilken avdelning det är här på någon? Det är rotor 22. Rotor 22? Ja, det fem är trappor. Två trappor. Så två trappor? Ja. Tack. Ja, det här är ett skattemål. Ja. Då ska du gå in så här. Hotel 22. Hotel 22. Hur många trappor är det här då? Ja, jag tror vi ska... Två trappor är från. Men två trappor är det på det? Jag tror två till. Två trappor till, är på fyra alltså? Tog du mig i bilden i spegeln nu? Jaha. 11 till 16, nej. Jag fyra då. Så länge det blir filmat här, det tycker de inte om. De har tydligen skönstaxerat er då. Ja, visst. Var är ni bosatt? I Nacka. Nacka, på vilken adress då? Ja, just, jag vill bara kontrollera så att det inte är någon annan som hör av sig hit. Ja. Här står det att ni enligt kontrolluppgift från Riksförsäkringsverket uppburit då så mycket pension. Och sen står det också vidare att ni enligt uppgift från Skandbanken och Handelsbanken har sammanlagt erhållit 207 000 i skattepliktig ränta. Och sen framgår vidare att ni har haft ett betydande antal aktier. Ni har läst vad de skriver. Ja, visst. Men är det någon uppgift som inte stämmer här? Ja, det är utgifter. Varför har jag utgifter också, så inte bara inkomster. Men kan inte uppge dem? Så jag hade en fastighet i Borås som det kostade mig 4 miljoner innan den är bort. Jag blev dömd att riva hela kåken, förstår ni? Men kan inte skriva ner någonting då? För att det är ju en skriftlig process, eller? Ja, men jag har ju domslut på det. Att de rev mig en grävmaskin. Alla maskiner och allting. Nej, jag kan inte bakgrunden. Det är så väldigt olyckligt. Jag är inte förberedd. Jag var på väg ut nu. Nej, de drar hela min pension. Vi säger januari, februari, mars. Kan ni inte skriva så här? Jag begär muntlig förhandling där. Kan ni skriva? Ja, jag skriver så skriver jag på. Skriver under. Jag skriver hemstående. Så jag hade ju bäst. Jag gjorde ju affärer när jag var liten. Jag var 17 i skolan. Och sen skriver ni under där? Ja. Alltså det här jag skriver 2015 så jag börjar. 2050, 1st, 88. Mm. Kan ni skriva också att ni godtar ni eller står ni fast eller vad skriver ni? Jag godtar. Ni bestrider yrkandet? Jag bestrider, ja. Ja, du kan skriva det åt er om ni... Ja, vi är muntliga. Så skriver jag. Det är bra då, va? Mm, det är bra. Ja, tackar för mig. Mm.
tänker du göra för att klara dig? Du måste ju ändå tjäna pengar på något sätt. Ja. Pengar är inget värt här i livet. Bara hälsan är värd mer än guld och ädelstenar. Lägg det på minnet. Hej Kurre! Hej du! Hej, du bor kvar? Jag bor kvar, ja. Grannarna, vad säger de då? Ja, han har ju flyttat, den som var värst. Ja då? Ja. Och de andra? Ja, de har jag inte ont utav. De klagar inte? Ja, inte som jag vet, inte till mig i alla fall. Och hur har det blivit med städningen då? Ja, det ser vi att det är nystädat. Men det kommer in mer grejer än vad vi hinner åtgärda. Du ser bara V-partiet som ligger här. Det tar tid att såga upp det. Och det här med deklaration då? Ja, det var bara... jag har inte hunnit deklarera för 90 nu, men de har skönstaxerat mig till 339 000. Oj. Hur går det med det då? Ja, det är väl bara att betala. Det blir 700 000 sen när det blir 700 000 i skatt sen när de dubblar det. Det var ju 2 år sedan den här filmen om dig började visas. Det märks ingenting, vet du. Det gör det inte? Nej. Du jobbar på som vanligt. Ja, men. Vi befinner oss i Saltsjö-Duvnäs. I villan här bakom mördades Kurt Hellström, även kallad Samlaren, natten till 6 april 1992. Mordet har aldrig klarats upp. Händelseförloppet i korthet, där under de mörka timmarna så är det 2 män och en kvinna som bereder sig tillträde till fastigheten att bryta upp en dörr i nedervåningen. De tar sig in i fastigheten genom labyrinter av massa bråte som Kurt har samlat på sig under åren och anträffar då Kurt tillsammans med en kvinna som bor i fastigheten. Man förser Kurt med en munkavle och samma förfarande äger rum då vad det gäller kvinnan som bor i fastigheten. Och enligt kvinnans berättelse, hon överlever i sluttampen, så har de inte fått med sig något av större värde från fastigheten. Kurt avlider dock utan att jag tror att det har funnits något direkt uppsåt till hans död. Genom kvävning, då den här tygbiten och munkaveln som man är försedd med idag blir genom syrad av vad gäller salivvätska, va, som gör att luftpassagerna täpps till. Polis tillkallas till platsen, där anträffar man då en hel del bevisning. Biologiska spår, DNA, saker som gärningsmännen har kvarglömt eller tappat i förmultet på brottsplatsen. Man har ju ett nyckelvittne här, kvinnan, som också har blivit utsatt för gärningsmännens förehavanden och som kan lämna signalement, uppgifter med mera. Till och med så att de har pratat med varandra på ett främmande språk. Och man har också anträffat ett fingeravtryck som man efter stor möda och stort besvär kunde identifiera till en viss person. Och även om den personen numera är död, så borde man kartlägga människorna som finns i omgivningen av den här personen. Just i det här fallet så kan det finnas grannar eller andra boende i närområdet som kan ha gjort viktiga iakttagelser. Och sannolikheten för att man så här 25 år senare ska kunna ta sig an det här fallet på ett positivt sätt, så jag är helt övertygad med rätt arbetsinsats, rätt förhållningssätt och en bra utredningsstrategi, så går det fortfarande att lösa. Därför att just i det här fallet, i skillnad från andra så kallade cold case, så finns det då exklusiv bevisning säkra på som direkt kopplar en fysisk person till den aktuella brottsplatsen.